Gud, din nåd bär oss i liv och död. Låt oss minnas och tacka för dem i vår församling som genom död tagit ifrån oss. För Ulla Margit Leise som avledit i en ålder av 84 år, 7 månader och 25 dagar. Carl Nils Erik Risberg, som avlidit i en ålder av 90 år, 8 månader och 1 dag. Maud Inger Svensson, som avlidit i en ålder av 84 år, 9 månader och 8 dagar. Samt Gert Ivan Lindblom som avlidit i en ålder av 85 år och 11 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt ditt eviga ljus lysa för levande och döda. Låt ditt rike komma.